ska vi göra då? Porr. Är det träning vi behöver satsa på kanske? Ja, ja, nu tycker jag du liksom träning, du vill släppa in Babben här. För att hon vill börja prata om träning. Men jag ställer frågan rätt till dig. Ja, jo, just det, men jag såg ju hur du liksom tittade till. Nej, det gjorde jag. Ja, jag har känt det hela tiden faktiskt. Jag har varit som någon slags onödigt, någon slags blindtarm som hänger med bara. Och det är Babben det handlar om. Det är för fan inte bara Babben. Nej, som jag istället... Jag, det är du blind, jag finns också. Det är inte bara Babben. Ja, men nu har ju du och jag en diskussion. Ja, men nu är det väl... Jag ser väl för fan vem du tittar på. Men jag tittar på Babben hela tiden. Jag försöker ju titta på dig. Och jag menar... Jag vet att du är ny, du kan ingenting om det här. Nej, men det är inte bara Babben som sitter här. Men du... Jag har faktiskt... jag har också varit programledare för parlamentet. Vad har du? Ja, det har jag varit. Jag var den första innan... Nej, det var ju Staffan Ling. Ja, men innan Staffan Ling. Ja, var du innan Staffan Ling? Ja, och innan det så har jag varit programledare för Hylands hörna. Det var väl Hyland som var programledare? Ja, alltså han var innan. Men du, Johan... Innan de valde mig. För att de tänkte så här, nu måste vi göra någonting åt Hyland här. Men Hylands hörna, hur gammal är du in med någon ny, och då tog de mig. Och då på den tiden var jag också kvinna. Så att jag hade medverkat som, vad heter det, värdinna. Då hette jag Siv Malmqvist. Har du gjort någon form av operation efter det här då? Eller? För det här ja, det tror fan att det har gjorts en operation. Ja, jag bara frågar. Ja, menar du att jag ser ut som en kvinna eller? Nej, jag bara... För jag betalar mycket för den operationen, så jag hoppas verkligen att jag ser ut som en man. Ja, det gör det. Det är chockerande uppgifter. Ja, det här.